Bara så att ni har kontroll, det är viktigaste. Åh, oh, bra! Tror du nu? När du får bollen, då springer du ditåt. Tusen! Har man haft en dålig dag och så kommer hit, då är man en helt annan person när man kommer härifrån. Det är glädje, det är skratt, det kan vara gråt, positivt. Man blir en glad människa. Ingen fara! Sånt kan hända! Sånt kan hända! Men nu ska jag ge en tips till dig. Lite fart, lite fart! Så! Då kör vi! Jag har alltid haft att jag ska bli tränare efter min aktivitet, ta slut. Sen blev det kanske för 5 år sedan som jag började läsa till om det här basket. Så det blev en annan inriktning, det blev baskettränare från innebandy, men det är lika kul. Vi behöver inte göra så fort, bara ni får göra rätt sak. Bra Viktor, var är du? Man lär mycket, man lär både om sig själv men också individer. Den glädje man får när de lyckas med någonting är mer än en vinst. Det är för mig i alla fall och jag tror också det blir för dem.